Hej, välkommen tillbaka. Denna gången jag går igenom faktorisering med konjugatregeln. Så kom ihåg konjugatregeln. Om du gör inte det så jag går igenom här nu. Den säger så här, om jag har a plus b multiplicerar med a så drar jag med b. Då tar vi bara produkten av det första termen minus produkten av den andra termen. Okay. Konjugata betyder att en av dem är positiv och en av dem är negativ. Då är de konjugata. Då är det jättelätt. Så det är ju tyvärr om nu. Vi får se den här och vi ska skriva på det här sättet. Det är den som vi ska göra. Okay. Vi kör igång. Här är vi. Så är det här. Här är vår a upphöjt till 2. Så här är vår b upphöjt till 2. Det betyder att a är ju x och nej. Det betyder, nej. Vad har hänt? Det betyder, jag skulle bara göra så här ju. Att om jag skulle göra så här. Det här är ju x upphöjt till 2. Så det är med 5 upphöjt till 2. Så jag har a minus b. A upphöjt till 2 minus b upphöjt till 2. Och då är det lätt att göra det. Så länge jag vet vad det är a. Det är ju x. Och jag vet vad är b. Det är ju 5. 5. Och sen tar jag plus minus emellan bara. Det är inte så svårt va? Okej, vi tar den här nu då. Då har vi 3 upphöjt till 2 minus a upphöjt till 2. Det betyder att min a är ju 3. Och min b är ju a. Och sen tar jag plus och minus emellan. Det spelar ingen roll vad som kommer först. Okej, det nästa. Jag har 5 upphöjt till 2. X upphöjt till 2. Alltså 25 är samma sak som 5 upphöjt till 2. Subtraher med y upphöjt till 2. Det betyder att jag har 5x som min a och sen y som min b. 5x här också naturligtvis. Sen tar jag plus och minus emellan. Och den här då. Många tycker att det är den här är som produkten av konjugat. Kom ihåg att produkten av konjugat är, jag går tillbaka här, det minus emellan. Inte plus. Så om ni ser någonting, trots att du har x upphöjt till 2 och sen du har 5 upphöjt till 2, men det är plus emellan, det kan du inte faktorisera den. Det finns ingen mall för att faktorisera den. De saknar gemensam faktor. Ingenting du kan göra. Så kom ihåg det. Ser du plus, det är en luring om man säger så. Man lurar ibland eleverna. Okej, så det är inte så svårt den här delen, men du ser att det är, om du ser sidan 54 i din bok, det är ju sista sidan innan sammanfattning, just det, och du ska göra uppgifter om 12:18 till 12:25, och sen när du är klart med den så läser du sammanfattning för att bekanta dig vad du har gått igenom i kapitel 1. Det är ju klart redan med genomgången med kapitel 1. Och då gör du blandade uppgifterna i sidan 57-59. Sen det finns också som så kallas test 1A och test 1B. Där de repeterar de exempel som finns i boken. För att helt enkelt det ska repetera. Okay? Och lycka till nästa kapitel. Alltså kapitel. Vi ses då. Hej då.